بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأهلا وسهلا till ännu en lektion i
Serien der wir gehen haben, sind das unter Konsequenzen av en Imam Ibn Qayyim, rahimahullah ta'ala. Och det här Allah kanske blir sista lektionen. Hur mycket av det som imamen nämner på slutet har vi nämnt innan. Så jag tänkte gå igenom två punkter bara, inshallah ta'ala. Och sen får vi välja ett annat ämne kommande vecka, inshallah ta'ala. Han säger att från syndernas onda konsekvenser är att det får personen att glömma bort sig själv. Och den som glömmer bort sig själv kommer att försumma sig själv och kommer att gå under. I den punkten talade författaren inte om tidigare. Men han kommer att tala från den ur en annan vinkel. En annan synpunkt som han inte talade om innan, inshallah ta'ala. Och han säger, men om någon då frågar, hur kan en person glömma bort sig själv? Hur kan man som människa glömma bort sig själv? Och då så säger han, وَإِذَا نَسِيَ نَفْسَهُ فَأَيُّ شَيْءٍ يَذْكُرُ. Och om en person då glömmer bort sig själv, vad är det då personen ska komma ihåg? وَمَا مَعْنَا نِسِيَانُهُ نَفْسَهُ. Och vad innebär det då att glömma bort sig själv? Ja, det här är frågan. Hur i hela världen kan en person glömma bort sig själv? Och om en person glömmer bort sig själv så kommer ju detta leda till yani, att personen går under. Så han säger som svar på denna fråga, ja, en person kan glömma bort sig själv. A'adhamun nisyan, den största glömskan. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Och var inte bland dem som glömde Allah. Vilket ledde till att de glömde bort sig själva. Och det är dessa som är al-fasiqun, yani de grova syndarna. Så han säger att då personen glömde sin Herre subhanahu, glömde han också bort sig själv på köpet. Så som Allah subhanahu wa ta'ala säger, nasullaha fanasiyahum. De glömde Allah, så Allah glömde bort dem. Så Allah subhanahu wa ta'ala straffar den som glömmer honom med två straff. Allah azza wa jal straffar den som glömmer honom med två straff. Yani straffar människan som glömmer Allah med två stycken straff. Det första straffet, ennahu subhanahu nasiya, att Allah glömmer denna individ. Och thanien ennahu ansahu nafsa, att Allah ser till att personen glömmer bort sig själv. Och så säger Ibn Qayyim, och att Allah glömmer en person innebär ihmaluhu wa tarkuhu wa takhallihi anhu wa idha'atuhu. Att Allah subhanahu wa ta'ala yani lämnar denna människa och frigör sig från honom. Wa idha'atuhu, i vilket leder till att personen kommer att gå vilse. Falhalaku adna ilayhi min al-yad lil-fam. Och personen kommer då snabbare än han är närmare sin undergång än vad handen är till munnen. Så vad innebär det att Allah glömmer en människa? För vi vet ju alla att Allah subhanahu wa ta'alas egenskaper, alla är perfekta, eller hur? Allah azza wa jal har inga brister. Hans namn och egenskaper är yani perfektion ur alla aspekter. Det finns ingen som helst brist i Allahs namn eller egenskaper. Allah är upphöjd över alla brister, vilket innebär den av när vi säger subhanallah, att Allah är fri och upphöjd över alla brister. Och att glömma är en brist. Så vad menas det då med då Allah subhanahu wa ta'ala säger att han glömmer? Yani, vad som här menas med Ibn Qayyim är att Allah lämnar personen. Yani, han är inte längre viktig, bryr sig inte om honom. Och det som vi säger på svenska, om en person är jobbig, säger glöm honom. Glöm honom, yani strunta i honom. Är ni med? Så att det här är innebörden av detta. Och om Allah subhanahu wa ta'ala lämnar en person åt sig själv och inte längre yani, försvarar personen och tar hand om personen, så är det ju helt självklart kört för denna person. Och att en person glömmer bort sig själv är att en person glömmer bort sina höga mål och ambitioner. Yani, viktiga mål att sträva efter i livet. Och orsakerna till lycka och framgång och vad som fullbordar personen. Så personen glömmer allt detta och tänker inte på det.
lägg er inte på minnet och ha det inte som ambition eller mål. Vilket då leder till att han inte strävar efter dessa saker. För innahu la yamurru bi balihi. Så det kommer inte ens på tanken. Yani vad händer när en person glömmer bort och försummar sig själv? Han ser inte efter sitt eget bästa. Strävar inte efter sitt eget bästa. Tänker inte på vad är det som kommer att ge mig lycka i detta liv och nästa liv. Vad är det som kommer att ge mig framgång, räddning, göra mig framgångsrik inför Allah subhanahu wa ta'ala. Allt det här glöms bort. Det är inte med i personens livsplanering. Det läggs åt sidan, glöms bort. Allas. Och då självklart kommer personen att gå under. Och han säger också att en person glömmer bort sig själv innebär också att personen glömmer bort sina brister, tillkortakommanden och fel. Vilket då leder till att personen inte lägger någon som helst vikt på att korrigera dessa fel och tillkortakommanden. Yani muhasabat an-nafs som jag talat om tidigare. Att en person rannsakar sig själv. Vilket vi alla borde göra dagligen. Rannsaka våra gärningar. Vad har jag gjort idag? Hur gick det idag? Vad kunde jag gjort bättre? Vilka fel har jag gjort? Låt mig göra tauba. Låt mig bättra mig och börja om på nytt och så vidare. Så personen glömmer då bort sina egna brister. Han glömmer bort sig själv och glömmer bort sina tillkortakommanden. Till skillnad från personen som är gudsfruktig, nära till Allah, ständigt minns Allah. En sådan person kommer Allah se till att han minns sig själv, sitt eget bästa. Kommer alltid att sträva efter vad som gynnar honom. Är ni med? I detta liv och i kommande liv. Så personen rannsakar sig själv, rannsakar sina gärningar och försöker hela tiden att förbättra sig. Och de lärda nämner här att inte bara att han glömmer bort sina egna brister och inte sysselsätter sig med att förbättra dem. Han kanske istället sysselsätter sig med andras brister. Och det här är vanligt. Du kan se vissa personer som glömt bort Allah, glömt bort sig själva och istället blir de felfinnare. Ja, men kolla på honom, kolla på honom, kolla på den här och så vidare. Och ibland kanske till och med börjar att peka finger och finna fel i de religiösa. För att han har så dåligt samvete själv. Saker och ting har blivit helt fel, som Ibn Qayyim nämnde tidigare här. Att vad som är rätt blir fel och vad som är fel blir rätt. De dåliga blir bra, de bra blir dåliga. Hela hans måttstock för att värdera vad som är rätt och fel blir omvänt. Så istället börjar han se sina fel som rätt och börjar se dem som går den rätta vägen som syndare och felaktiga eller bristfälliga och dåliga människor. Allah al-Musta'an. Ni har säkert alla erfarat sådana här individer. Ibland finns de till och med i släkten. Och man hör ibland wallahi underliga saker som inte får komma från en muslim. Men för att de är så långt borta från Allah, så Allah subhanahu wa ta'ala har vilselett dem. Och de, yani Allah måste opponera sig mot sanningen. Och att en person glömmer bort sig själv betyder också enligt Ibn Qayyim att personen glömmer bort sina sjukdomar. Själsliga sjukdomar, hjärtats sjukdomar och hjärtats smärta. Så han reflekterar inte över sitt hjärta och hur han kan bota sitt hjärta, sitt sjuka hjärta. Hur han kan ta avlägsna, ta bort, befria sig från dessa sjukdomar. Vilket då leder till att personen kommer att gå under. Så han är sjuk. Han är nästan, vad kan man säga, förgjord av sin sjukdom. Sjukdomarna lägger sig på varandra och leder honom till undergång. Men personen känner inte ens av sin sjukdom. Och tänker inte ens tanken att försöka bota sig. Och han säger att det här är från de hårdaste och värsta av straff som drabbar syndare. En person som är religiös, han är troende, han är från syndar, känner av detta. Känner han tar skada av den här synden. Kommer som en pil i hjärtat. Och han säger stopp för Allah. Tobojlig, eller hur? Det som vi nämnde tidigare. Hadithen om det rena hjärtat. Yani, rent, skinande som en spegel. Putsad spegel.
Om han syndar kommer det som en svart prick på hjärtat. Och sen svart prick och svart prick och svart prick. Om han gör toba suddas det bort. Så det känns. Men om personen inte gör toba, inte vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala, vad händer då? Han får det här höljet, det här lagret av smuts runt hjärtat. Och då när det kommer nya prickar på hjärtat känns det inte av. För hjärtat är redan förstört. Det är så sjukt. Så här nämner han den här onda konsekvensen av synder. Att syndaren blir sjuk av synder. Hans hjärta blir sjukt, det blir svagt, det dör, det blir hårt. Men till slut blir han likgiltig. Det blir hans vardag. Det är hans nya jag. Och känner inte ens av den här sjukdomen. Han känner inte ens av att han håller på att fördärvas, förstöras, gå under. Och den som inte ens vet att han är sjuk kommer inte eftersträva att bota sig själv eller bli frisk. Eller hur? Subhanallah. Må Allah skydda oss. Han säger Ibn Qayyim, så vilket straff är värre än straffet av att försumma sig själv, att glömma bort sig själv, glömma bort ens eget bästa, glömma bort ens sjukdomar och dess medicin och orsaken till lycka och framgång i det eviga livet hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och han säger här, وَمَنْ تَأَمَّلَ هَذَا الْمَوْدَ. Och den som reflekterar över denna punkt kommer att komma fram till att det här är tyvärr tillståndet av de flesta människor. Ja, när vi kollar på jorden idag, mellan 7-8 miljarder människor, så är det här tyvärr tillståndet av de flesta av människor. De har glömt bort sig själv. De har försummat sig själv. وَأَضَاءُ حَبَّهَ مِنَ اللَّهُ. Och de har glömt bort deras skyldighet gentemot Allah subhanahu wa ta'ala. Och de har sålt sin iman och sin plats i paradiset mot, han säger, det lägsta av varor eller värde. Och de har fallit in i den största förlusten. Och den här byteshandeln de har gjort, som han kommer att tala om här, är någonting som inte kommer att uppenbara sig för dem förutom i nästa liv, vid döden och på jommet tawabun. Och det är domedagen. Dagen där de icke-troende kommer att förlora den största förlusten. Och då säger han att på den dagen, domedagen, så kommer varje person att få se den vinst eller förlust han gjort i detta liv. För varje person är en handelsperson i detta liv. Vi är alla affärsmän och investerare i detta liv. Vare sig det handlar om en god eller dålig investering. Och avkastningen och vinsten är något som kommer att presenteras på domedagen. Så alla är affärsmän och investerare i det här livet. Och gärningarna är det som vi investerar i. Det som vi förbereder för morgondagen. Onda gärningar är en dålig investering. Kommer att ge en dålig avkastning. Kommer att ge en förlust på domedagen. Goda gärningar är en god investering. Eller hur? Varenda liten hasanat väger tungt på domedagens våg. Och om du har en hasanat mer än en sayyiat, dina goda gärningar överväger de dåliga, alhamdulillah, du garanterar paradiset. Eller hur? Fripas till paradiset. Subhanallah. Så personen ska i detta liv vara en smart affärsman. Klipska affärsman. Och investera i vad som kommer att ge vinst i nästa liv. Så han säger, han talar här om el-khasiruna och el-rabihuna. El-khasiruna, det är förlorarna. Och så talar han om el-rabihuna och det är vinnarna. Så han säger att el-khasiruna är de som tror att de är vinnare. Och det är de som sålt sin vinst för det låga priset av njutningarna av det världsliga livet. Och det är de som njöt av dessa synder i detta världsliga liv. Och de som var nöjda med detta världsliga liv och fann frid
ایده تباش لگالیم. سلام همه نیکونا، آیا یو دونام فی نانتینگ؟ دوم سالده، دی نروارنده، دی سم ایه بفینتلیت، موت، دیت، osedda som väntar i kommande liv, i det eviga livet. Och utöver det så gjorde de detta tillsammans i det tillstånd av svag iman, en dominerande shahwa, lust, och en kärlek till den påskyndade njutningen, och att de liknade detta liv med det kommande livet. Och att de flesta av människor som gjort denna dumma handel är förlorade, khasira. Och Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt dessa människor i Koranen, och han säger: "Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil-akhirah." Det är dessa som har bytt till sig det jordsliga livet mot livet efter detta. "Fala yukhaffafu anhum al-'adab wa la hum yunsarun." Och det är de vars straff inte kommer att underlättas, och de kommer inte att finna någon som skyddar dem eller ger dem seger. Och Allah säger också om deras dåliga handel: فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Att deras byteshandel gav inte någon vinst, och det är de som inte heller är vägledda. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ التَّغَابُنْ. Så om det är domedagen, så kommer deras förlust att visa sig, och då kommer deras hjärtan att krossas och slitas sönder i sorg. Så vad är det här han nämner? Att de här människorna, de väljer det världsliga livet. Vi har hayatul dunya och hayatul akhir, eller hur? Det finns två liv, det finns inte tre eller fyra liv. Det finns två liv, det finns det världsliga livet och det finns det kommande livet. Och det finns vackra, fina njutningar i detta liv, och det finns njutningar och belöningar i nästa liv. Allt i nästa liv, alhamdulillah, det är halal, och det är bara en belöning. Men i det här livet finns det saker som folk roar sig med och njuter med och lustar och begär, som antingen är halal eller haram, eller hur? Men de byter ut den eviga njutningen i paradiset, oändliga, oavbrutna, den eviga njutningen i det eviga paradiset, mot de här små synderna som kommer att försvinna på några sekunder. Och som han säger Ibn Qayyim, som en dröm, bara försvinner. Subhanallah. Inte det här den sämsta av handelsmän? Inte det här den största förloraren? Kommer på domedagen och finner ingenting. Jag sålde det här eviga paradiset. Det här paradiset där den sista personen som får den minsta belöningen får som den här jorden gånger 10. Från det att Allah skapade den tills det att den tog slut. Allt gott som funnits på den. Och allt vad man kan önska sig. I all evighet. Ja. Allah måste. Vilken dålig handel denna person har gjort. Och så säger han Ibn Qayyim: فَأَمَّا الرَّابِحُونَ. Vad beträffar vinnarna, de som kommer att få vinst, det är de som bytte ut det förgående mot det eviga, det värdelösa mot det värdefulla, det låga mot det mäktiga. Och de sa till sig själva att denna världsliga dunja, från dess början till dess slut, är ingenting jämfört med det kommande eviga livet. Och så säger Allah subhanahu wa ta'ala, han nämner de här verserna, när man talar om den här jämförelsen. Jag vill att vi alla ska tänka på detta. Det här är en faida som vi alltid ska ha med oss. Att det här livet är kort. Hur mycket du än njuter, hur mycket pengar och status och makt du än får, hur mycket synder personen än gör, det är så otroligt kort. Och det går inte att byta ut mot någonting som är för evigt. Är ni med? Och det eviga är så mycket bättre än det låga som finns här i dunia. Även i själva njutningen och fröjden och belöningen. Det går inte att jämföra. Det finns ingen liknelse mellan dessa. Och därför säger här författaren, han nämner
Allah subhanahu wa ta'ala uttalade: وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَنْ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَعَةَ مِنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ. Yani de här människorna som syndade och valde det världsliga livet framför det kommande livet, när de återuppstår på domedagen, så säger Allah subhanahu wa ta'ala den dagen han kommer att återställa dem, så kommer det att kännas för dem som att de levde en timme eller stund av en dag där de, och de kommer på domedagen att känna igen varandra. Yani, på domedagen känns det här världsliga livet, om det är 60 år eller 70 år du levde, kommer att kännas som en del av en dag. Inte en dag, inte ett år, som en del av en dag. Och Allah betonar detta på flera ställen i Koranen. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا. Yani den dagen, de ser domedagen, så är det som de inte levt i detta liv annat än en förmiddag eller eftermiddag. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوَعَدُونَ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَعَةً مِنَ النَّهَارِ. Och den dagen då de kommer att se det de har lovats, yani domedagen, dummandet, så är det som att de inte levt annat än en stund av en dag. Och Allah säger också: كَمْ لَبِثْتُمْ فِي الْأَرْضِ عَدَدَ سِنِينَ. Hur många år tror ni att ni levde på jorden? Allah kommer att ställa dem denna fråga. قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمًا. Och då så säger de: vi levde en dag eller en del av en dag. فَسْأَلِ الْعَادِينَ. Fråga dem som har mer koll än oss. قَالَ إِلَّا بِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا لَوْ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Nej, ni levde bara lite om ni bara visste. Yani när man jämför relativt det här korta livet med det eviga livet, det finns ingen jämförelse. Och Allah säger också: يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ. Den dagen det kommer att blåsa i hornet. وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا. Och vi kommer att låta de kriminella, icke-troende, återuppstå blåögda på domedagen. يَتَخَافَتُونَ بَيْنَهُمْ إِلَّا بِثْتُمْ إِلَّا عَشْرًا. Och de viskar sinsemellan: vi kanske bara levde ett tiotal dagar. نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَقُولُونَ. Vi vet bättre vad de säger. إِنْ يَقُولُ أَمْثَلُهُمْ طَرِيقَةً إِلَّا بِثْتُمْ إِلَّا يَوْمًا. Då den klipskaste av dem säger: ni levde endast en dag. Surat Taha. Och så säger Ibn Qayyim: فَهَذِهِ حَقِيقَةُ حَيَةُ الدُّنْيَا. Det här är verkligheten. Verkligheten beträffande det världsliga livet. Då människorna kommer att stå inför Allah på domedagen. Då de inser hur otroligt kort det här livet var. Och att de har nu framför sig ett hem och ett liv annat än det hem och liv de levt i detta världsliga liv. وَهِيَ دَارُ الْحَيَوَانِ دَارُ الْبَقَاءِ. Och det är det eviga bestående livet. Och då kommer de vinnarna att inse vilken vinst de har gjort. Då de böt ut det förgående livet mot det eviga livet. Och det är de som är de intelligenta, de smarta. Och de وَلَمْ يَغْتَرُّ بِتِجَارَةِ السُّفَهَا مِنَ النَّاسِ. Och de, vad säger man här på svenska? يَغْتَرُّ. De lät sig inte luras av de lättsinta människornas byteshandel. Yani idioternas byteshandel som folk gör i detta liv. Då de väljer makt och status och pengar och haram framför nästa liv. De hakade inte på det där tåget. De dansade inte efter deras pipa. Utan de gick sin egen väg. De hade hela tiden i åtanke att det finns ett liv efter detta. Det finns ett evigt liv. Jag ska inte låta mig luras av det världsliga livet. Och de, mashallah, kämpade och var tålmodiga in i slutet. Och böt ut det här livet mot det kommande livet. Och det är de som är de stora vinnarna på domedagen. Och han säger Ibn Qayyim att varje person i detta liv är en köpare och en säljare. Är en handelsperson. Och han nämner hadithen:
كل ناس يغدو فباعن نفسه فمعتقها او موبقها اضاري فشون حسي بروفيتنا عليه الصلاه والسلام حديثا في سي مسلم اضاري فشون يسي ut varje dag och antingen يعني frigör sig själv eller förgör sig själv يعني frigör sig själv med goda gärningar eller förgör sig själv med dåliga gärningar subhanallah. Och Allah har ju också nämnt detta i Koranen. Ja ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Troende, ska jag inte berätta för er en handel som kommer att rädda er från ett hårt straff. Så Allah kallar det för en handel. Vilken handel? Vad är den här handeln? Allah säger tu'minuna billahi wa rasulih. Ni ska tro på Allah och hans sändebud och strida för Allahs skull med era liv och era egendomar. Det här är bättre för er om ni bara visste. Så den sanna tron är den bästa investeringen som kommer att ge den största av vinster i nästa liv. Och han säger då al-maqsud. Sammanfattningsvis. Synder får personen att glömma bort den här handeln, den vinstdrivande handeln, och sysselsätter sig själv istället med den här stora förlusten. Och det här räcker som ett straff. Wallahu musta'an. Ja, och därför är det också viktigt, shabab, ni som lyssnar, att man reflekterar över detta. Man ska alltid ha i åtanke. Vi står inför många prövningar, motgångar i det här livet. Och vi lever i den sista tiden, tiden av fitna. Där många har vänt sig mot islam. Många har vänt sig mot folket av sunna. Där det kan kännas svårt. Vi ser folk halka runt omkring oss, eller hur? Och vi ser många lustar. Många saker som man attraheras av. Och då gäller det att hela tiden ha i åtanke. Varför har Allah satt mig här? Vad är mitt syfte? Varför finns jag? Är det för att leka och skoja och skämta och synda? Nej. Syftet är att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Att tjäna honom. Göra det han har påbjudit. Hålla sig borta för det han har förbjudit. Och det här är inte det riktiga livet. Det riktiga livet är det kommande livet. Och det är det som är viktigt. Att ha den här inställningen. Så som profeten a.s.w. sa till Abdullah bin Umar. Att vad är detta liv som är resande? Eller vad är detta liv som är främling? Du är inte här för liv. Du är som en förbi passerande person. Du tar det du behöver. Som tar dig vidare till ditt riktiga mål. Din riktiga destination. Det hemmet där Allah skapade din fader Adam. Du ska tillbaka till det hemmet. Inte det här hemmet. Det här är bara en anhalt. Där du visar vart du vill hamna i nästa liv. Det här är inte det eviga livet. Och så som profeten a.s.w. sa. Mali wa dunya. Vad har jag med detta världsliga liv att göra? Jag är bara som en förbi resande person. Som sätter mig under ett träd och tar skugga och fortsätter min resa. Gärna den här tiden han vilar under trädet. Det är hans vistelse i det världsliga livet. Subhanallah. Så fastna inte. Fastna inte. Och då Umar radiallahu anhu en gång kom in till profeten a.s.w. och såg hur otroligt simpelt han levde. Han såg på den här mattan av palmblad som är väldigt strävt, vilket hade lämnat märken på kroppen. Och han hade knappt någonting hemma. Så Umar radiallahu anhu fylls av tårar i ögonen och tänker, ja Rasulullah, och säger, du är Allahs bästa skapelse. Kolla på konungarna av Persien och romarna, sitter på troner av siden och guld och liknande. Och du är Allahs bästa skapelse. Ska vi inte fixa till en säng eller någonting? Och då så påminner profeten honom a.s.w. Jag blir al-Khattab. Tvivlar du? Vet du inte att de här är ett folk vars goda Allah har påskyndat för dem i detta liv? Och Allah har sparat vårt goda till nästa liv. Ja? Det här är din inställning man ska ha. När du ser någon med miljoner bada i pengar och hus med hundratals miljoner och sportbilar och
skönhet och jag vet inte det ena och det andra. Det här är vad Allah har påskyndat för dem i detta liv. Och om du håller fast vid islam, Allah har sparat något bättre för dig i nästa liv. Så man ska alltid ha det här i åtanke. Och också som ulema här säger, minnas döden. Döden är nära. Och livet är kort. Bara nu, när vi talade om det här med domedagen och det här livet kommer kännas som en del av en dag. Om du reflekterar över ditt liv, hur länge har du levt? 30 år, 40 år? Känns inte livet som att det började för några dagar sedan, eller hur? Det var inte länge sedan du gick ut skolan, det var inte länge sedan du gick ut gymnasiet, och så vidare. Tiden flyger iväg. Och så kommer helhetsbilden att vara när du står där inför Allah på domedagen. Så sälj inte det låga för det här. Ja, ni ger inte upp och byt inte ut det bestående mot det förgående. Vi tar en punkt till. Sista punkten. Och han säger Ibn Qayyim att från syndernas onda konsekvenser är att de avlägsnar tjänarens wali, tjänarens beskyddare, vilket här är hans änglar. De nyttigaste och mest gynnande av skapelser för människan. De som vill honom bäst. Och de vars nytta och vinst finns i deras närhet. Och det är ängeln som har anförtrotts att vaka över personen. Så personen ska inte avlägsna denna ängel och inte dra närmare till sig den skadligaste av dem alla. Skadligaste av skapelser, vilket är shaitan. För om personen syndar gentemot Allah subhanahu wa ta'ala så kommer ängeln att distansiera sig från honom beroende på hur stor synden är. Så pass att en lugn kan göra att ängeln distanserar sig från personen ett långt avstånd. Som det har nämnts i vissa athar där det sades att om en person ljuger så distanserar sig ängeln från honom en mil, jag tror det är 4000 kilometer, på grund av den ruttna, unkla doften som kommer från den här synden. Så ängeln försvinner och tar avstånd från personen. Och så säger Ibn Qayyim, yani, vad ska vi då säga om synder som är värre än att ljuga? En lugn, en person ljuger en gång. Ängeln känner sådan avsky, förakt och yani, äcklas av den vidriga doft som kommer från den här synden att han försvinner så långt ögat kan se bort från dig. Vad ska vi då säga om dem som gör värre synder? Subhanallah. Och här, i den här punkten, jag vill att vi ska först förstå vad han talar om. Vi människor har blivit tilldelade änglar. Lahum mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Allah säger att människan har mu'aqibat. Och det är skyddsänglar. Framför och bakom honom. Och vi har al-kataba. Al-kiram al-katibin. Änglarna som skriver. Så vi har sammanlagt 4 änglar. 2 skyddsänglar och 2 som skriver. Och de här byter också skift med varandra. Taib. När änglarna är nära dig, alhamdulillah, det är gott. Yani änglarna gör dig gott, de är dina beskyddare, de vill dig väl och som han kommer att nämna, inspirerar dig till väl. Men vad händer när änglarna tar avstånd från dig och shaitan kommer nära dig? Då är det istället shaitan som vill dig allting ont, kommer att inspirera och viska till dig att göra det dåliga. Så från syndernas onda konsekvenser är att när man syndar så tar änglarna avstånd från dem. Och tar änglarna avstånd från dem så kommer shaitan närmare. Är ni med? Och han säger Ibn Qayyim här att änglarna fortsätter att närma sig personen, yani som gör det goda, tills han blir den dominerande och tills människan lyder ängeln och vad ängeln inspirerar personen att göra för gott. Och då så kommer änglarna att ta honom eller beskydda honom i det världsliga livet, vid döden och på återuppståndelsen. Så som Allah subhanahu wa ta'ala säger, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqam. De som säger vår Herre är Allah och sedan är stadfasta på detta. Tatanazzalu alayhimul malaikatu.
Och det är till dem som änglarna stiger ner med dessa ord: Alla tahafu wa la tahzanu, frukta inte och känn inte någon sorg. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, och glada nyheter med paradiset som ni lovats. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, vi var era beskyddare, era nära, närmsta vänner i det världsliga livet och fil akhir, och i det kommande livet. Surat Fussil. Den här versen är ett bevis på vad? Att personen som är från innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqam, de som uttrycker sin tro, står fast på sin tro, är fasta på att implementera och praktisera islam och har denna starka tro i sitt hjärta, det är till dem som änglarna stiger ner när de är som störst behov, i störst behov av thabat, att bli starka, att stärkas. Och det är när det är vid döden. Människan kan känna sig trygg. Du kan köpa olika former av bälten och skydd och västar och, eller hur, saker som kan skydda dig, livvakter, skyddsrum, det ena eller andra. Och människan har erfarat det mesta, eller hur, vi känner till det mesta. Men när du ska dö, vet du vad som händer? Vet du vad som väntar bakom? Nej. Kan du skydda dig mot änglarna? Och därför är människan som mest rädd vid detta tillfälle. För nu kommer hon att erfara någonting hon inte har någon kontroll över. Och hon vet inte vad som händer. Och det är skräck. Och man kommer att lämna det man älskar och de kära bakom sig. Och förflytta sig till en helt ny värld. Så människan är rädd. Och då sänder Allah Azza wa Jalla ner dessa änglar av rahman. De som var hans beskyddare i detta världsliga liv. På grund av att han var en stark och bra muslim. Kommer och ger honom dessa tryggande och inspirerande ord vid döden. Och säger: La tahafu wa la tahzanu. Var inte rädd och var inte heller ledsen. Yani, var inte rädd för vad som väntar. För människan är rädd för det osedda, det man inte vet. Var inte rädd, var frukta inte. Och var inte ledsen över det dåliga du har gjort. Ja? Och abshiru, och glada nyheter om ett paradis som du lovades i detta liv. Du lovades paradiset om du är från, om du praktiserar islam, och det gjorde du. Så abshir, du kommer att få paradiset. Och här finner hans hjärta ro när han vet att alhamdulillah, jag kommer inte gå till helvetet utan jag kommer att gå till paradiset. Han får det här glada beskedet då han lämnar detta liv. Ja? Och så säger änglarna att vi var dina awliya, närmsta vänner, beskyddare i detta världsliga liv och i det kommande livet. Och sen säger Ibn Qayyim: Så om denna ängel vänder honom ryggen, lämnar honom, så lämnar den som är mest mån om honom, gynnar honom mest, kommer då att lämna honom. Ja, så vad han säger här, att om änglarna lämnar dig, och änglarna är de som vill dig mest, vill dig bäst, och de som gynnar dig mest, och de som stärker dig och din kunskap när du är i behov, så som Allah subhanahu wa ta'ala säger: إِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا. Att då din Herre uppenbarade för änglarna att jag är med er, så stärk de troende. Innan Allah skickar änglarna för att stärka de troende. Så hur kan en person välja att frigöra sig själv och ta avstånd från detta beskydd? Dessa änglar som vill dig väl, gynnar dig och är beskyddare skickade från Allah subhanahu wa ta'ala. Och änglarna är också de som säger vid döden: La tahaf wa la tahzan. Var inte rädd, var inte ledsen. Och abshir bil ladhi yasurruk. Och glada nyheter om det som gör dig glad. Som nämns i hadith Bara ibn Azim. Att änglarna kommer med dessa glädjande budskap. Och de kommer också att stärka honom bil qawli thabit fil hayati dunya. Det starka, fasta ordet i det världsliga livet. Och vid döden och i graven, då han frågas ut. Vad är det starka ordet i det världsliga livet och i döden? Är någon som vet? La ilaha illallah. Precis. Att dö på shahada. Och vid graven att kunna svara ut, eller kunna svara på utfrågningen:
من ربك؟ من نبيك؟ وما دينك؟ De här tre frågorna. Vem är din herre? Vem är din profet? Och vad är din religion? Och ingen person kommer att kunna svara förutom de som Allah subhanahu wa ta'ala stärker, gör stabila och fasta. Så han säger al-Qayyim att det finns ingen som gynnar tjänaren, eller inget sällskap som gynnar tjänaren mer än denna ängel. Och han är hans beskyddare. Då han är vaken och då han sover. Och då han lever och då han dör och i graven. Så är han hans sällskap. Han är hans sällskap i detta liv då han är ensam. Då han är med sig själv. Och då han strider mot sin fiende, yani shaitan. Så är han där och skyddar honom. Och hjälper honom. Och inspirerar honom med löften om gott och glada nyheter. Och han uppmanar honom till att ständigt bekräfta och fortsätta tro på sanningen. Så som det har nämnts i vissa äthar, att ängeln är vid människans hjärta som en lämma. Yani inspirerar människan till gott. Och shaitan är också vid människans hjärta och inspirerar människan till ont. Så ängeln vill dig väl och inspirera till gott, till as-sidq tasdiq bil wa'd. Och shaitan inspirerar människan till att förneka sanningen. Och det här är också något som många inte känner till. Vi känner alla till al-wiswas, eller hur? Alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas. Shaitan viskar ondska till människan. Men många känner inte till att änglarna också yani talar och inspirerar människan till gott. Att du ibland känner av det här att du vill göra gott. Och han kommer nämna det här nu. Att man också kan få inspiration. Yani en positiv inspiration till att göra goda gärningar. Och han säger här att om ängeln verkligen kommer nära till människan. Takallama ala lisanihi. وَأَلْقَ عَلَى لِسَانِهِ الْقَوْلِ السَّدِيدِ. Så kommer ängeln att tala genom hans tunga och se till att det han säger är det korrekta. وَإِذَا بُعِدَ مِنْهُ وَقَرَبَ مِنْهُ الشَّيْطَانِ تَكَلَّمَ عَلَى لِسَانِهِ. Men om ängeln tar avstånd från honom och shaitan kommer nära, är det istället shaitan som kommer att använda hans tunga för att tala. وَأَلْقَ عَلَيْهِ الزُّورِ وَالْفَرْشِ. Och kommer då att tala ondska och smutsigt tal. حتى يرى الرجل يتكلم على لسانه الملك ورجل يتكلم على لسانه الشيطان. Så pass att du kan se en person där änglarna talar genom personens mun. Och du kan se en person där shaitan talar genom personens mun. Och det har nämnts i en hadith. إن السكينة تنطق على لسان عمر. Att yani السكينة här, det goda inspirationen från änglarna, talar genom Omars tunga. Radiyallahu anhu. Och han nämner här att vissa från Salihin, de tidigare rättfärdiga, kunde höra en person tala mäktiga, vackra ord. Och han säger då till honom att det är endast en ängel som uppenbarat detta till din tunga. Och han hör ord av ondska från en person och han säger att det här är shaitan som talar genom det. Då ängeln uppenbarar sanning till människans hjärta, inspirerar och inspirerar honom till att tala sanning. Och shaitan uppenbarar al-batil al-alb, en falskhet till personens hjärta och till personens tal. Så från syndernas onda konsekvenser är att de då avlägsnar denna wali, denna beskyddare, som vill dig allting väl i detta liv och i kommande liv. Och istället för du närmare till dig din största och värsta av fiender som leder dig till din undergång. Ja. Och han säger att en ängel kan skydda en person, eller försvara en person. Försvara de troende. Så pass att han till och med försvarar dig från idioternas påhopp. Då de dåliga, är ni låga,
värdelösa människorna, förtalade, smutskastade och yani verbalt attackerade. Så som det nämndes i hadithen, att två personer hamnade i en dispyt framför profeten Aisha-salam, och då började den ena svära åt den andra, eller säga fula ord åt den andra. Och personen som blev verbalt attackerad var tyst. Han sa ingenting, svarade inte på personen. Och sen svarade han och försvarade sig själv. Och då ställde sig profeten upp Aisha-salam, och man sa, ja Rasulullah, varför går du? Och han sa, då du började svara på personen så gick jag. Varför? För att när du var tyst så fanns det en ängel där som svarade åt dig. Försvarade dig och svarade åt dig. Men när du då började försvara dig själv så kom en shaitan, och jag vill inte vara i närheten av en shaitan. Så jag gick därifrån. Så kolla här. Ibland man tänker, jag måste försvara mig, jag måste tala. Alla, ibland det bästa är att vara tyst. Och ni vet ju också, det finns en hadith som är sahih i Adab al-Mufrad, att om du blir arg, var tyst. Autentisk hadith. Om du blir arg, var tyst. Och ni vet, dumma människor, låga människor, sufaha, deras högsta önskan är att du ska svara. Att du ska säga någonting tillbaka. Och speciellt nu på internet också, med trollen. De hoppas mer än allt att du ska svara. Men när du svarar, chalas, då finns ingen återvändo. Då börjar debatten med den här personen som inte går att vinna över. En idiot går inte att vinna över. Så att ibland är det bäst att vara tyst. Och alhamdulillah, du har änglar som kommer att försvara dig. Och säger Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامٌ. Och när yani de dumma, lättsintiga människorna talar till dem, så fula ord, قَالُوا سَلَامٌ, så talar de ord som inte kommer att skada dem. Versen betyder inte att de säger salam, utan versen betyder att de talar med ord som inte kommer att skada dem. Antingen är de tysta, eller de talar med ord som inte kommer att skada dem. Som att en person använder fula ord och du säger till honom, Allah yahdik. Allah yahdik. Wala vägledare. Eller hur? Men vad är bättre än detta ord? Aslahak Allah. Ghafar Allahu lak. Och så vidare. Alltså, du säger ord som inte kommer att yani, göra så att den här disputen blir värre. Utan ord som, mashallah, håller dig på den säkra sidan. Så han nämner här exempel på hur änglarna försvarar människan. Och han säger också att då en person gör dua för sin broder i hans frånvaro, så finns det en ängel där som säger amin, och Allah ger dig samma sak. Här finner vi också vad? Hur änglarna är där och hjälper till, inspirerar, uppmanar till gott. Och när du i hemlighet gör dua för din broder eller syster, eller för muslimerna, för någon annan än dig själv, så kommer änglarna och säger amin, och Allah ger dig samma sak. Vackert, eller hur? Och han nämner också att då en person läst färdigt al-Fatiha och säger amin, så kommer änglarna också att göra ett amin på din dua. De kommer också att säga amin, genom att Allah besvara din dua. Och Allah ger dig det som du ber om. Och han säger att om en rättfärdig person skulle råka falla in i en synd, så finner vi att änglarna som omger Allahs arsch ber om förlåtelse för honom. Så kolla hur dessa älskvärda änglar som Allah Azza wa Jalla har skapat älskar de troende. Som vi nämnde i hadithen tidigare, kom ihåg den, att då Allah älskar en person. Så säger han till Jibril, och jag Jibril, jag älskar denna människa, så älskar honom. Och då kommer Jibril att älska honom och ropa ut i himlariket att Allah älskar denna person, så älskar honom. Yani alla änglar älskar den troende personen och ber för honom, istighfar, förlåtelse, vägledning och så vidare. Subhanallah. Och då den troende sover med wudu, så kommer en ängel att vara vid hans huvud, vaka över honom, och varenda gång han vaknar upp på natten så kommer ängeln att göra istighfar för honom, be om förlåtelse för honom. Här finner vi också dygden av att sova med wudu. Och det har ju nämnts i en autentisk hadith, att om du
skasova, så gör vudu så som du gör inför bönen, och kläng dig på din högra sida. Och så säger du de här duan som har nämnts i hadithen. Och man kan också lägga till här hadithen om att läsa ayat al-kursi. Vad händer då? Vad händer om du läser ayat al-kursi? Allah skickar en ängel. Allah skickar en ängel som kommer att vaka över en hela natten. Mashallah. Så vi finner här hur änglarna, Allah vill skicka dem för att försvara dem till troende. Så han säger här att en troendes ängel försvarar honom, strider för honom, lär honom, stärker honom, gör honom modig. Så hur är det passande för dig människa att behandla denna ängel dåligt? Han som är nära dig, bijewari, han är i din närhet, han är ständigt med dig. Hur kan du behandla honom dåligt, skada honom och ta honom bort från dig? För det är inte, som vi vet, enlighet med islams moral och princip att behandla sin granne dåligt. Yani vi har här, han säger Ibn Qayyim, du har blivit beordrad att ära din gäst. Ängeln är skickad från Allah, eller hur, som en gäst. Och du är beordrad i islam att inte störa din granne. Här har du inte bara grannen, att han är några rum ifrån dig eller bakom en vägg. Han är ständigt vid din sida, denna ängel, dessa änglar. Så hur kan du störa dem genom att synda och göra det som de inte tycker om? Han säger, varför? Nej, för att om personen då ständigt syndar, så vänder han ängeln istället mot honom. Att ängeln kanske då dua alayhi rabba och kala la jazaka allahu khayran. Kanske gör dua mot dig och Allah inte ger dig det goda. Subhanallah. Så som han istället gör dua för de troende med att de ska få det goda. Och vissa av sahaba sa inna ma'akum man la yufarriqukum fastahyu minhum wa akrimuhum. Ni har i ert sällskap de som inte kommer att lämna er, så ära dem och skäms för dem. Fastahyu minhum. Men de här änglarna har skam i kroppen. Hur skäms du inte att synda framför dessa människor, dessa änglar? Och hur kan en person inte skämmas och känna skam framför dessa ärofulla, nobla änglar och inte ära dem? Och Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt detta i Koranen då han säger wa inna alaykum lahafidhin, att ni har sannolika änglar som vakar över er, kiraman katibin, nobla skrivare, ya'lamuna ma taf'alun, som vet vad ni gör. Ej, istahyu min ha'ulai hafala, yani skäms, ha lite skam i kroppen framför dessa nobla skrivare. Ära dem. Och här finns det då en viktig sak. Och det är att när en person syndar, så gör han ju oftast det bakom stängda dörrar. Då ingen ser honom. För han skäms för folk. Men varför skäms han inte för Allah? Han gestahjuna. De skäms för folk, men skäms inte för Allah. Varför skäms han inte för änglarna som inte lämnar honom? Och änglarna störs av det som stör människan, som han hade nämnde. Yani, du skulle inte vilja göra grova synder framför en människa. Du skäms. Alltså, skäms också framför änglarna. Och vissa synder stör andra människor. Vet att de också då stör änglarna. Som det nämndes i hadithen om vitlök. Det är ingen synd, men det nämndes det att änglarna störs av det som människorna störs av. Så änglarna störs av vissa saker. Som vi nämnde i början. Synder, de tar avstånd från dem, äcklas av dem. Vill inte att du gör dem. De dras åt det goda, det fina, det vackra. Subhanallah. Så man ska inte störa sina änglar, skada sina änglar. Utan man ska behandla dem ärofullt och väl. Genom att lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Och det här
En viktig punkt som han nämner att vi ska ha i åtanke. Du känner dig ensam i detta liv. Alhamdulillah, Allah har skickat med dig änglar som kan vara dina bästa vänner och beskyddare. Eller hur? I detta liv, vid dödsögonblicket, i graven och på återuppståndelsen. Helt syndfria, har aldrig gjort någonting fel. Vill dig bara väl och vill ditt bästa. Så bevara detta skydd. Och skräm inte bort dem och locka inte till dig är shayatin. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Att den som avviker från Allahs påminnelse, yani Koranen, kommer vi att yani نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا. Vi kommer att typ fästa en shaytan vid honom. Den som vänder sig bort från Koranen, från Islam, för att praktisera den här religion, blir istället bunden till onda shayatin. Som kommer att driva personen in i hans fördärv. Förstöra och dra ner personen. Och det här kan man se. Att folk, de är, vad man säger idag, dålig energi. Eller hur? Man känner dålig energi. Dålig aura för en människa. Han är i sällskapet av en shayatin. Änglarna finns inte där. Eller hur? Medan ibland du känner någon, mashallah, positiv. Det känns vackert. Du kommer in i personens hem, det känns mashallah levande. Varför? För personen läser Koranen i hemmet. Med baraka. Änglarna av Rahman kommer till hemmet. Eller hur? Det känns fridfullt, harmoniskt i hemmet. Medan du kommer in i andra hem, det känns dött, livlöst. Ingen Koran, musik, haram, statyer, bilder, hundar, det ena eller andra. Som skrämmer bort änglarna. Änglarna kommer inte in i ett hem där det finns vad? En hund. Änglarna kommer inte in i ett hem där det finns en bild. En målade bilder och fotografier och sånt på väggen. Så beröva er själva inte det här privilegiet av att ständigt vara nära till änglarna. Skyddad av änglarna. Och att vara i deras goda sällskap. Och öppna inte dörren till shaitan i era liv. Vi avrundar här för idag. Allahu ta'ala alam och sallallahu ala nabina Muhammad och ala alihi och ashabihi ajma'in. Walhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Och jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.